enda som hårdast här var hur de tog och bearbetade den gröna. Det låter som en stelkrossning. Och här var först en lång stund. Till sist sa jag en som hette Gösta Lindgren, han bodde på Björnbyen. Men hör du, här var det stört han. Det är som att häva smör upp av takplåten. Men på barnavdelningen satt femåringen och var nöjd. För de hade tyckt att han var snäll. Det är söndag igen. Besökstid mellan 1 och 3. Mamma och pappa sitter finklädda vid fotänden av sängen. Och pojken i landstingets pyjamas, han är trött och orolig och har då tar pappan och lyfter upp pojken och bär honom till fönstret och ställer fötterna på fönsterbrädan i marmor och lägger båda armarna om och huvudet på axeln. Och kinden är nyrakad. Och det luktar inte dieselolja om pappa som brukar, utan något annat. Ja, barnavdelningen ligger på översta våningen på Skellefteå-lasarettet. Och själva byggnaden ligger också den upp efter en bergknalle. Så utsikten, den är grandios. Tur att det var broder Ulle som stod bakom dig på trampolinen, annars hade jag druknat.